God förmiddag. Det är status 5 december. Klockan är så mycket som 10:56 på förmiddagen. Vi anlände igår eftermiddag i Katumba uppe i Blue Mountains. Jag körde motorcykel hit. Felix och Nyblom tog tåget. Jag kan säga att motorcykelresan hit var första timmen var ganska intressant för det var extremt mycket kö. Sen så har de en grej i Australien att tunnlar nära Sydney, nice. Och då snackar vi 2 kilometer tunnel. Och bilarna här nere verkar ha lite andra utsläppsregler än vad de har i Sverige. Så att jag trodde jag skulle dö. Men lyckligtvis går det ju att ta sig mellan bilar när man har motorcykel. Och det var lite spännande. Sen så ja, resan upp var egentligen inte särskilt fantastisk. Det var 30 grader, jag hade mitt svarta mc-ställ på mig. Inte ens i 120 på motorvägen så fick man kyla av sig. Så det var lite intressant. Sen kom vi fram, började leta efter vandrarhem. Kikade på hostelworld.com. Hittade det billigaste vandrarhemmet i stan som heter Backpacker Hostel. Free wifi och biljardbord och prylar. Så vi gick in. Kollade vad ett rum kostade. Det var $220 per vecka per person. Kände att ja, det kan vi väl leva med. Då får vi ett eget rum också. Så vi tog det. Sen visade det sig att vårt rum är snarare en garderob med en kyl i. En TV. Det finns en enkelsäng här uppe. Och en dubbelsäng, den som jag sitter i. Som de tyckte att jag och Fis-Felix skulle sova tillsammans i. Han ville sova ytterst. Sängen är väl ungefär, kan vara 140 cm bred. Sen en schysst singelsäng hemma i Sverige. Och jag var ganska utkörd igår efter att ha kört motorcykel i flera timmar i stekande sol. Så jag kände att aldrig i livet. Jag sov på golvet. Men då pratade jag med dem i receptionen så jag fick en extra säng faktiskt. Tada! Så Nyblom sa det igår, han hade ju egentligen fått den bästa sängen. I och med att han fick sova själv i överslafen. Sen blev det den sämsta sängen för han måste klättra över alla våra 8000 väskor som ligger här. Och här för att kunna ja, komma upp i sängen helt enkelt. Jag vet inte om jag nämnde det men rummet har ingen AC. Så är läget. I natt har det ösregnat. Vilket är skönt för då var det svalt i morse. Jag tror att det var mellan 9 och 15 grader ute. Vi har precis tagit en promenad bort till Echo Point. Three Sisters någonting bla bla bla. Asschysst utkiksplats. Jag kunde tyvärr inte ta med mig er i form av GoPro eftersom batteriet var slut. Men jag kanske kan klippa in lite bilder i den här videon eller något. Ja, jag tror att det får vara det för nu. Boop!